Vad var lösenordet nu då? Det hade Susanna koll på. Typ 91, 90. Det får jag ta och fråga henne. Får vi vänta ytterligare en liten stund. Ska vi ta något spännande här? Varomdå? 19.09. Bra. Var det lösenordet? Då är det bara att köra. Här var vi. Då har du någon jäkla ventil där som man får stanna sig på. Att jag går vidare. Så nu är det två fiender som ska avbetas av. Klantigt av mig. Fastna på det sättet. Här i alla fall. Ja, det blir det.
knappt inget annat som går på. Tur att jag åtminstone får börja om här. Jag trodde jag hade honom där. Det är ju Atsingen. Det betyder att jag får börja om. Ja. 50-10. Får du skriva upp sånt här nu. Utan så här. Från den hela tiden. Varför gör du det? Ska du inte göra det? Wow! Det gick rätt snart. Come on! Knuffa in honom i sin egen jävla. Bombsexplosion. Sämre. Okej. Okay. En kvar. Nej! Fan. Nu är det game over. Den död, den död, den död.
one down, one more to go. Jag tror det är bossen nu. Det bör vara bossen. Nu är det round 5 bossen. Yes! Vad ska man hitta på för mig nu är bra? Six, one versus anyone.
det var ju inte riktigt med på. Nej! It's a draw. There's always the Ice World song. It's always like this. This is such a typical Ice World song. So now we have the time with three enemies and then there we go. Now we should be at the next boss already. Oh.
Don't touch me. Yeah. Now I should be at the boss. Right? Now let's see. What kind of boss it is? It's this guy. Yeah, I remember him. This was terrible. I know it. Thank you.
ligger riktigt upp just i det. Thank you.
Vänta där då, eller? Exploderar han bara när han ser mig? Det är väl en variant.
Det är noll och inget verkar alls.
här långt har jag aldrig... Det här är första gången jag kommer så här långt, tror jag. Prejar in honom rakt in i väggen. Trängens ord.
Nu verkar det som att jag har alla, eller jag har fullt med deras pengar hela vägen. Så den jag behöver göra mer på ett tag. Så då behövde jag inte göra någonting alls där. Okej, hoppa på. Det här var lite svårare, eftersom de också har en massa power-ups och grejer. Thank you.
så man får göra. Jag hoppar över vägg. Sen... Okej, sista bossen då hörni. Discovering the hitbox here. Kinare. Hallå du.
somna också, det kan du också göra, tydligen. Nej, varför gjorde du det så? Nu skyndar jag på lite. Hey. Starting to get it down though. Men då kommer jag ner. Tja, hej. All right, mina vänner. 31:58 får vi sluta med. För nu ska jag iväg. Ni får ha det så fantastiskt gott allesammans. Ha det bra. Hej.